Vi pratar skyddstillsyn som också är en så kallad straffrättslig påföljd. Alltså en påföljd på ett brott men som inte är ett av straffen, böter eller fängelse. Vi har ju tidigare här pratat om, det beror lite på vilken ordning ni tittar på saker såklart, men i den här lektionsserien så pratar jag också om villkorlig dom som en annan sån här övrig påföljd som man kan välja istället för fängelse. Då är detta ytterligare ett sådant exempel. Vi kommer också prata om rättspsykiatrisk vård, bland annat här i den här lektionsserien. Men nu, skyddstillsyn. Precis som vid den villkorliga domen så kan man bara välja, och man, då menar jag såklart domstolen, så kan domstol bara välja den här påföljden om straffvärdet bedöms vara så högt att straffet inte ska stanna vid böter. Om vi tänker oss, alltså straffen är ju, böter är det lindrigaste påföljden, straffet som finns. Och fängelse på livstid är den hårdaste påföljden, straffet som finns. Här emellan har vi liksom en skala då av påföljder kan man säga. Allt ifrån ett ganska lindrigt fängelsestraff till då det lindrigaste bötesstraffet här nere. Så. Vid brottslighet som bedöms komma upp till den nivån vad gäller straffvärde som vi ska prata om längre fram i den här lektionsserien, så att det borde rendera i ett fängelsestraff. Ett kanske inte jättelångt fängelsestraff, för att då väljer man nog förmodligen fängelse istället. Men man bedömer helt enkelt att domstol bedömer att det här, det har ett straffvärde som kommer upp på fängelsenivå. Vissa brott har ju inte böter i sin straffskala och då är ju det inget problem det här, höll jag på att säga, för då kan man ju inte välja böter. Men om straffskalan har böter i sig, då kan man ju från domstolens håll välja att ja, men det här räcker med böter och då kan man inte välja skyddstillsyn också. Utan först måste domstolen liksom komma fram till att ja, men det här är ett brott, det här är en gärning som egentligen borde rendera i fängelse, men nu omvandlar vi det istället till något annat, en alternativ påföljd, som i det här fallet är skyddstillsyn. Skyddstillsyn är precis som den villkorliga domen en del av den så kallade frivården. Och vi har skyddstillsyn i 28 kapitlet i brottsbalk. Ursäkta att jag är lite hes idag. Här har vi rätten får döma till skyddstillsyn för ett brott för vilket påföljden inte bedöms kunna stanna vid böter. Det här är en identisk formulering med, oj, det gick alldeles för långt här, 27 kapitlet, första paragraf, rätten får döma till villkorlig dom för ett brott för vilket påföljden inte bedöms kunna stanna vid böter. Så en väldigt snarlik, eller en helt lik reglering helt enkelt. Skyddstillsyn får, dock mindre vanligt, men får förenas med dagsböter. Precis som vid den villkorliga domen så är det så här, så att om domstol kommer fram till att ja, men här ska man bara utdöma böter, för här räcker inte straffvärdet för fängelse. Då kan man inte välja den här påföljden. Men däremot om man kommer fram till att ja, men här borde det egentligen vara fängelse, eller här räcker det för fängelse. Men vi väljer istället skyddstillsyn. Då kan man kombinera det med dagsböter. Så det hållet går liksom att först utdöma skyddstillsyn och sen kombinera med dagsböter. Man kan inte utdöma dagsböter och kombinera med skyddstillsyn. Det här framgår 28.2 då att man får kombinera det här med dagsböter. Skyddstillsyn har en, då får man en 3-års prövotid. Till skillnad från den villkorliga domen som har en 2-årig prövotid. Här framgår 28.4. Under prövotiden så bor den dömde hemma och kan röra sig fritt i samhället. Det vill säga det är inte en frihetsberövande påföljd det här, utan det är en del av frivården. Under minst 1 år av prövotiden, men kan vara längre alltså, så ska den dömde övervakas. Det här framgår av 28.5, första till andra styckena. Nu har vi tittat på många paragrafer, så vi kanske ska göra ett litet nedslag i här. Här hade vi 28.4.
treåriga prövotiden. Nu är vi här 28.5. Skyddstillsyn ska vara förenad med övervakning från dagen för domen. Ja, precis. Sen kommer lite fler detaljer som ni kan titta på själva här. Men som sagt, var minst ett år så ska man övervakas. Och det här görs genom att man ska träffa sin övervakare. Och vi ska se här snart också att det kan vara andra saker man ska göra också. Men delvis så ska man då under den här perioden som man är under övervakning träffa sin övervakare. Sen kan man också vidta andra åtgärder. Och skyddstillsyn är en påföljd som egentligen syftar till, alltså om vi jämför med den villkorliga domen, så är det så att skyddstillsyn, då gör man bedömningen att här finns ett behov av att mer noga följa upp den dömde på olika sätt. För att kunna bedriva någon form av anpassning till ett liv från ett liv utan kriminalitet. Där man helt enkelt tycker att här behöver samhället jobba aktivt med den dömde under den här prövotiden för att den personen sen inte ska återfalla i brott. Och därför framgår 28.6a paragrafen att man kan vidta då andra åtgärder. Till exempel så kan man bestämma att den dömde ska bo på viss ort och en viss bostad. Alltså att man inte tillåter den dömde att fritt bosätta sig var hen vill. Utan man från samhällets sida helt enkelt vill ha bättre kontroll på var den dömde befinner sig. Också väldigt vanligt då när man är ute med skyddstillsyn, det är att man tänker att här finns ett vårdbehov på något sätt. Utan att vara 100% expert på det här såklart, så tänker jag mig att skyddstillsyn väljer man istället för villkorlig dom när man tycker att ja, men här är ett straffvärde som räcker upp till fängelse. Men vi, av någon anledning så ska vi ändå inte välja fängelse, domstol då. Men den här personen behöver någon form av tätare uppföljning och ofta också någon form av vård för att inte återfalla i brott. Och det är det som kallas kontraktsvård. Och det förenas då ofta den här skyddstillsynen med. Om man till exempel begår brott och är missbrukare så kan man tilldömas då så kallad kontraktsvård. Som man då åläggs att följa, det vill säga det är inte en frivillig vårdform då, utan då måste man liksom följa den behandlingsplan som läggs upp. Som sagt var 28.6a paragrafen. Den har vi här. Om det behövs för att minska risken att den dömde begår nya brott, bla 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 bla, så kan man välja lite olika saker här då. När jag säger bla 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 så menar jag inte att det är ointressant, jag menar bara att ni får läsa det själva om ni vill veta om fler sådana här saker som man kan kombinera skyddstillsynen med. Om den dömde då inte sköter sina förpliktelser, vad är då att sköta sina förpliktelser här? Ja, men det är såklart att inte begå nya brott, men det är också att man ska träffa sina övervakare och att man ska följa den kontraktsvård som man har fått tilldelad, den behandlingsplan som man har fått. Om man inte sköter de här förpliktelserna så kan domstol välja då att undanröja domen om skyddstillsyn och ändra till exempel fängelse. Precis som när vi pratar om den villkorliga domen så är begreppet som domstol använder sig av när man då ja, men helt enkelt väljer att ta bort det där, den alternativa påföljd som man fick istället för fängelse. Så undanröjer man den och så aktiverar man istället det där fängelsestraffet eller vad det nu var man hade tänkt sig från början. Skyddstillsyn kan likt villkorlig dom förenas med så kallad samhällstjänst och då jobbar man oavlönat i lägst 40, högst 240 timmar med någonting samhällsnyttigt. Det här framgår 28.2a paragrafen. Yes, en liten diskussionsfråga igen då. Kom den där banderollen upp igen. Fundera på den straffrättsliga påföljden skyddstillsyn ur för- och nackdelar perspektiv. Så där. Vad tycker vi om den här påföljden? Vad har den för styrkor och svagheter? När borde den användas? När borde den inte användas? Och gärna då
att ni kopplar till de här straffrättsideologierna som jag pratar om i den här lektionsserien också. Om ni inte har tittat på det så rekommenderar jag att ni tittar på de delar som handlar om straffrättsideologi. Nämligen retributivismen och instrumentalismen. Där retributivismen framförallt handlar om att söka hämnd, medan instrumentalismen handlar om att söka åtgärder som gör att den enskilda brottslingen inte återfaller i brottslighet. Det är det vi kallar för individualprevention. Är det dumt när den där kommer upp? Ja, ni ser längst ner i bildkanten, individualprevention. Eller avskräcka allmänheten från att begå brott. Det är det som kallas allmänprevention. Du får såklart gärna koppla det här till retributivismens tankar om vedergällning eller hämnd också. Men här hade jag tänkt mig att man skulle diskutera utifrån ett allmänpreventivt kontra individualpreventivt perspektiv. Vad kan man se för och nackdelar utifrån de här två perspektiven? Bra, tack!